Nästa, vi har ju A där. Vi har ju 3x. Sätter det här med x upphöjt till 2. Så 3x är ju 3 multiplicerat med x. X upphöjt till 2 är x multiplicerat med x. Så gemensam faktor är x. Så har vi x utanför parentesen. Och sen har vi 3 som är kvar. Och sen har vi x som är kvar där. Och sen minus emellan. B. Har vi 5x upphöjt till 2. Addera med 15x. Så har vi 5 multiplicerat med x multiplicerat med x. Har vi 5 multiplicerat med 3 multiplicerat med x. Det betyder att vi har 5 och x som är gemensam faktor. Bryter vi ut den utanför parentes. Den som är kvar här är x. Den som är kvar på andra termen är 3. Emellan är plus. C. Vi har 4x. Sätter jag med 12x upphöjt till 2. Så är det 4 multiplicerat med x. Och 12 är 4 multiplicerat med 3 multiplicerat med x multiplicerat med x. Inte 3. X. X och x. Okej. Då har vi 4x som är gemensam faktor. Så om det händer så, vi måste också multiplicera med 1. Så 4x här. Och 4 och x där också. Så den som är utanför parentes är 4x. Så har vi bara en kvar där. Och sen har vi 3x kvar för den andra termen. 3x. Och sen minus emellan.